Hej, det här är Nisse Landgren. Jag vill bara tala om att den 21 maj så är det blåsmusikens dag. Och det är då vi alla ska träffas, ut och spela, ha kul tillsammans, träffas igen efter allt som har hänt under de här åren som har varit. Då ska vi mötas, vi ska tuta, vi ska dricka kaffe tillsammans, vi ska sjunga, vi ska bara mysa och ha det roligt ihop. För det är det som blåsmusikens dag handlar om. Och förstås med blåsinstrument.